Digitaliseringen påverkar alla branscher, även ställningsbranschen. Ingenting förenklar projektering och genomförande så effektivt, samtidigt som stora kostnadsbesparingar möjliggörs. Detta gör digitaliseringen viktig för ditt ställningsföretags fortsatta framgång. Därför utvecklar vi på Lier inte bara säkra och produktiva ställningssystem, utan säkerställer också att du är redo för den digitala framtiden genom mjukvaran Lieplan. Digital projektering av ställningar reducerar risker och höjer kvaliteten och ger dig tillgång till BIM, byggnadsinformationsmodellering. Grunden i BIM är 3D-modeller som utökas med detaljerad information om objekten. Modellerna är tillgängliga för alla inblandade parter under hela projektets livscykel. Uppdateringar blir synliga i den gemensamma modellen för alla involverade. För ställningskonstruktioner, som är en avgörande del i flera byggskeden, är detta användbart under projekteringen och under genomförandet. Den digitala modellen av byggnaden utgör bas för projekteringen och importeras till Lieplan CAD. Därefter projekteras ställningen i 3D. För snabbare projektering har Lieplan CAD ett omfattande artikelbibliotek med alla Lier-komponenter och färdiga moduler. Planeringsmisstag blir uppenbara redan vid projekteringen med Lieplan CAD. Modellen möjliggör kollisionskontroll. Dessutom underlättas riskhantering, planering av utrymningsvägar och ställningens utrymmeskrav. Detta innebär en hög precision i planeringen, det vill säga snabbare montage och mindre materialåtgång för genomförandet. När projekteringen är klar underlättar programmet framtagandet av materiallistor och monteringsritningar. Därigenom optimeras logistiken, bara det material som faktiskt ska monteras behöver lastas och transporteras. Ställningens utformning delas med kunden som digitala 3D-modeller. Detaljerade ritningar i 2D och 3D är naturligtvis möjliga att skriva ut. Realistiska 3D-bilder kan också skapas. Dessa underlättar monteringen. Dessutom kan ställningsentreprenören presentera konstruktionen på ett professionellt och övertygande sätt i offerter och anbud och sälja in lösningen. Beställaren ser vad som kommer att byggas. Det ger en konkurrensfördel som inte ska underskattas. 3D-modeller från Lieplan CAD kan importeras i program för visualisering och animering, exempelvis för att illustrera monteringsordningen. Kostnadseffektiv planering och professionell presentation, det är vad projektering med Lieplan CAD erbjuder dig. Med digital planering i 3D är du redo för framtiden. Lieplan CAD är ställningsinformationsmodellering, eller SIM, din ingång till BIM. Rätt använt betyder detta noggrannare planering, bättre kostnadskontroll, optimerad tidsplanering och säker utformning enligt gällande regelverk. Optimera din projektplanering och genomförande. Undvik risker med förseningar och extra kostnader. Därför att projektering i 3D med Lieplan CAD är snabbare och mer effektivt och därför mer ekonomiskt. Mer säkerhet, mer konkurrensfördelar, mer framtid. Lier, mer möjligheter.